Inslaget presenteras av Ålems Sparbank. Och då står de redo. Kalmar i rött igång med avsparken här mot hemmalaget Häcken. I gult och svart. Johansson till Magnusson. Kommer Sebastian Ring i mål! Sebastian Ring ger Kalmar ledningen i den elfte minuten på Bravida Arena. Han gör sitt andra mål för säsongen. Ta ner den. Piotr Johansson försöker slå ett inlägg. Blir lite för långt. Men Sebastian Ring väntar liksom perfekt på den där studsen. Kan de fylla på in i straffområdet, Kalmar-spelarna. Sebastian Ring vidare till Ingelsson. Och här då Isak Jansson och Erik Israelsson. Och Jonathan Rashid får ju hjälp när Isak Jansson ligger in i straffområdet skadad. Men vilket jätteläge de skapar, Kalmar. Precis det sista som händer i den första halvleken. Ja, vi ser att Johan Hammar står lite längre ner än resten av backlinjen. Håller upp offsiden för Isak Jansson. Och då är vi igång med den andra halvleken. Häcken i gult mot rödklädda gästerna Kalmar. Sebastian Ring och Jonas Toivio. Vad kan han hitta på nu då? Jasse Tuominen. Som skjuter ett bra skott som går strax utanför. Jasse Tuominen. Bra läst av Jonas Toivio som kliver in framför, spelar in den och sen så gör Jassin en löpning som öppnar den här ytan för Tuominen som kan gå på eget avslut. Romario tar sig förbi hjälp av Sakpakidis och här får han in inlägget också. Sakpakidis och skottet här då från Piotr Johansson i mål. Han sätter 2-0 för Kalmar i den 77:e matchminuten. Piotr Johansson med sitt andra mål för säsongen. Ja, vi ser det. Han bara enkelt går förbi, skyddar bollen med kroppen. Sen så serverar han Sakpakidis på kanten och Sakpakidis slår ett fint inlägg snett inåt bakåt och där kommer Piotr Johansson. Bengtsson med bollen rakt på Sebastian Ring och så vinner han ändå tillbaka den Bengtsson vidare till Adam Andersson. Här kan det bli någonting för Häcken då. Jasse Tuominen in i straffområdet. Kan han avlossa skottet? Tuominen! Örna för Häcken. En fin liten skarv av Ahmed Yassin där som friställer Jasse Tuominen. Sen tycker jag nästan att han tar en, två touch. Han har pumpat i djupled. Han har jobbat stenhårt defensivt. Otroligt bra match av 18-åringen. Och där är det också slut. Kalmar och Nanne Bergstrand vinner på bortaplan mot Häcken. Och blir det första laget att slå Häcken på hemmaplan den här säsongen. 2-0. De nollar dessutom Häcken.